Så, klockan är 11. Nu är det dags att starta. Penningpolitisk rapport, oktober 2010. Välkomna hit alla ni som är här och på nätet och på annat håll i världen. Vi som är här är Per Jansson, chef för avdelningen för penningpolitik, och jag själv Stefan Ingves. Vi ska ge er vår syn på vad som sker i svensk ekonomi för närvarande och framöver, och vad det sen då i sin tur betyder när det gäller den svenska penningpolitiken. Ungefär som de senaste två tillfällena när vi har diskuterat penningpolitik kan vi konstatera även denna gång att svensk ekonomi växer snabbt. Det är också så att svensk ekonomi kommer fortsättningsvis att växa ganska snabbt. Och faktiskt så ser vi en starkare ekonomisk utveckling i Sverige än låt oss säga i USA och i stora delar av euroområdet. Med den ekonomiska utvecklingen och med den bilden av vad som nu sker så behöver vi höja räntan, vilket vi bestämde igår, och vi behöver också fortsättningsvis höja räntan under överblickbar tid. Låt vara att slutsatsen den här gången från vår sida är att vi kan höja räntan lite långsammare än vad vi trodde tidigare. Och det är framförallt då utvecklingen i omvärlden, inte minst när det gäller ränteutvecklingen, som har spelat roll där. Hur ser det då ut i Sverige jämfört med på andra ställen? Ja, om vi tittar på de här kurvorna som visar tillväxtprognosen för Sverige, USA och euroområdet, så kan vi konstatera för det första att under den svåra period som vi har bakom oss, när världshandeln föll mycket, mycket kraftigt, så slog det hårdare på den svenska ekonomin, som är en liten öppen ekonomi, än de här mycket stora ekonomiska områdena. Men å andra sidan, när sen världshandeln kommer igång igen, då är det en rad olika faktorer som talar till Sveriges fördel när det gäller den allmänna ekonomiska utvecklingen i det här sammanhanget. Och det ser man ju också ganska tydligt här, eftersom tillväxten i Sverige kommer att vara ganska betydligt högre än i euroområdet och än i USA under den här perioden som vi ser framför oss. Låt vara att sen mot slutet av perioden så räknar vi med en normalisering där det blir ungefär som det brukar vara. Det finns en rad olika goda argument för den här utvecklingen. Exportutvecklingen har varit och fortsätter att vara god. Konsumentförtroendet i Sverige är mycket, mycket högt. Den allmänna efterfrågan i den inhemska ekonomin är god. Vi har inte problem med statsfinanserna. Vi har inte problem med statsskulden. Och den svenska finansiella sektorn är mycket, mycket starkare än den finansiella sektorn i en lång rad olika länder. Alltihop det här sammantaget betyder då att vi har lättare att hantera den ekonomiska utvecklingen i Sverige jämfört med, säg, euroområdet och USA, som är exemplen här. Men när jag säger det så kan det också vara värt att påminna om att under överblickbar tid så räknar man med att tillväxten i världen i sin helhet kommer att ligga någonstans i intervallet 4-4,5%. Det betyder ju då också att det finns många andra länder på annat håll i världen som växer snabbt och som också faktiskt växer betydligt snabbare än Sverige. Och i och med att vår export är så pass diversifierad på olika håll i världen, så är det naturligtvis någonting då som Sverige som land har mycket, mycket stor nytta av. Om vi tittar på konsumentförtroendet, och här har vi försökt normalisera hur man mäter detta, så ser ni här att för svenskt vidkommande så ser man framför sig en mycket stark ekonomisk utveckling i Sverige. Konsumenterna räknar med helt enkelt att det kommer att gå bra i Sverige under överblickbar tid. Hushållen är för närvarande väldigt optimistiska. Om man då jämför det med utvecklingen i euroområdet, som är något mera dämpad, och inte minst i USA, där man fortfarande ligger på minussidan, så ser vi även här att det är en märkbar skillnad mellan vad som pågår då i Sverige för närvarande, hur man bedömer den ekonomiska utvecklingen i Sverige och i de här andra två stora ekonomiska områdena. En annan dimension på det här, det är att beskriva det i statsfinansiella termer, där Sverige dyker upp längst till vänster. Och där vi i vår analys räknar med en återgång till budgetöverskott de närmaste åren.
Medan som ju de här, den här bilden visar, man har fortsättningsvis mycket stora budgetunderskott i USA och i England, för nu då nämna två exempel. I den världen så måste man förr eller senare rätta till de budgetunderskotten, och man har också en del diskussioner. Det pågår en hel del diskussioner, inte minst i euroområdet, om storleken på statsskulden. Och det är klart att i den världen är det då svårt och svårare att bedriva en expansiv politik på det sätt som man har gjort tidigare. Medan den typen av bekymmer belastar ju då inte överhuvudtaget den svenska ekonomin. Annat än att till en del så påverkar det naturligtvis oss också när det gäller vad som sker i de här andra länderna. Det här betyder också till en del att vi ser framför oss en längre tidsperiod än vad vi trodde tidigare, innan penningpolitiken återgår till någonting som är mer normalt, säger USA och i euroområdet. Och det påverkar också då till en del vad som sker i Sverige, och det är ett skäl till att vi har skjutit räntebanan lite neråt mot slutet av perioden. Sen om man tittar på växelkursen, så räknar vi med att den svenska kronan kommer att fortsätta att stärkas. Det syns ju väldigt tydligt här att vi hade en ganska kraftig kronförsvagning under den period när det rådde mycket stora bekymmer i världsekonomin. Kronan har sedan dess stärkts. Vi tror att kronan kommer att fortsätta att stärkas. Men samtidigt i den prognos som vi lägger här, så ser vi ju egentligen inte någon större dramatik i detta överhuvudtaget. Utan vi pratar här om en nivå på växelkursen som är ungefär den nivå som vi hade innan den här perioden med stora bekymmer. Och det här är då snarare en återgång till någonting mera normalt. Det som talar för en sån här kronförstärkning, det är att vi kommer att ha en högre tillväxt i Sverige under överblickbar tid. Och vi kommer också att ha en något högre räntenivå än i många andra länder. Och då är det rimligt att utgå ifrån att det här leder till en viss kronförstärkning. Även om det är ju som bekant genuint svårt att göra växelkursbedömningar.